Hej och välkomna till Clan War Leaks. Jag ska uppgradera för fullt. Jag kan kolla lite här. Snart har jag uppgraderat en Builders Hut. Det är 6 uppgraderingar på 6 stycken defenses. Jag har fullt upp med uppgraderingar. Men nu är det Clan War Leaks och min första attack. Jag tog 13, det blev 2 stjärnor. Vi kan titta hur det ser ut. Inte helt lätt terminal. Jag har förändrat min armé lite. Så jag har lite fotfolk också. Så att det blir stjärnor också, alltså minst 2 stjärnor. Kommer ut med drakarna. Och attackera. Sen har jag lagt till Paulus nu. Ja, det är lite freespel. Det är lite farligt att attackera så här. Men de kommer ganska fint uppåt och smackar på. Så det ser ganska bra ut. Det var första stjärnan. Sen hade jag Barbarian King och Royal Champion kvar. Så det var ganska lugnt med att få 2 stjärnor. 3 stjärnor kan man ju glömma på en sån här bas. Jag är ganska dålig på Barbarian King. Men jag är ganska nöjd. Få över 70% i Clan War Leaks, ganska tufft motstånd. Ganska bra faktiskt. Och det är viktigt att man kommer in och tar Town Hallen. Så det är en attack jag är ganska nöjd med. %72 är bra. Så det var första rundan och det som ni ser jämnt. 7-8. 4 attacker. Det är en som har gjort en enstjärna.